Det är bra. Kan inte ni berätta vad vi ska göra? Alla lund i skoten! Nu går vi. Nu går vi, mamma. Nu går vi. Okej. Okay. Ja. Mamma, ja. Titta. Ja, titta. Lekrummet. Kom nu, Wendy. Trampade jag i bajset? Ja! Men det kom, det får gunga sen. Gud vad mycket löv det. Någon har pullat ner det här klätet. Det har ramlat i en storm någon gång. Kolla, så trampar. För ju far ju vatten där. Ja, nu är det inte det. Ja! Ska jag vänta på dig? Ja! Det är hår. Mm. Det är insekter och grejer som håller på att bygga bo där säkert. Jag vill liksom stå lite längre bort. Ja, men vi är på väg längre bort. Nu får vi gå upp här då, för det är så mycket grenar och grejer där. Ja, vi ska äta lunch i skogen. Mysigt va? Vad ska vi äta då? Kommer du ihåg? Och spinatsoppa! Pannkakor och spinatsoppa. Köp den här då. Vad är det här för något då? Pantata. Pantata! Har du inte glömt? Nej. Håller du? Vilken tur. Nu pantata igen. Nu är det sylt redan på pannkakan. Jaha. Men jag tänkte att man kanske vill ha lite extra. Vad hittar du då, Wendy? Den här bomba. Ja, det är sticken. Här. Ja. Ja. Ja, min klass. Är den vass eller vad säger du? Jag har sylt. Det är sylt? Nej. Inte? Jag vill ha lite äckliga sylt. Vilken tur att jag tog med. Varsågod. Ja. Har det gått med pannkaka? Pappa. Frida en mugg här. Pappa. Ja. Jag har boppa pappa. Jag ska äta soppa. Ja. Ja, det är gott. Jag har tårta. Mm. Har du sylt på pannkakan? Ja. Mm. Oj. Jag har där. Mamma. Ja. Jag har tårta där. Ja. Hon har hittat bord där uppe. Där du har ställt maten. Mm. Mm. Nej. Pulkensoppa. Mm. Oj. Åh oh, nej. Det gick bra. Det gick bra. Sitt på rumpan. Jag har blinda hår. Vill du ha soppa? Här då. Ah! Osmidig. Mamma, jag låter på pappa. Mm. Åh, det är mig! Den här toppen är min favoritsoppa, tror jag. Mm. Vad ska du göra? Då. Det är lite tunt. Oj! Hej, hej. Pappa! Mm. Hej, min pappa. Vad är det? Pappa, är min moppa? Den är slut. Jag drack upp den. Haha. Ska du ruskana?
Pappa, ja. Vill du hålla här? Hålla här? Där. Ja. Jag håller här, pappa. Okej. Okay. Jag håller där. På pinnen? Ja. Ja. Ja, det kan vi göra. Du räknar och jag vänder. Ska ni göra mer? Ja. Okej, okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu kommer jag! Nej. Vart kan de vara någonstans? Cleo, vänd du! Ah! Pappa? Ja? Pappa, vad gör du? Nu är mamma och vänder och pappa. Och det är mamma. Pappa? Ja? Jag gör mot dig och dig. Ja, okej. Vi går igen med oss. Ja. Mm. 18, 19, 20, 21, 25. Nu kommer vi! Nu kommer vi! Hörde du? Jo, jag hörde det var här borta någonstans. Koko, koko! Koko, koko! Jag såg något. Jag såg något. Mamma hämtar ut gömma. Ska mamma och Cleo gömma sig nu? Ja. En. Två. Blunda då? Blundar ni? En. Tror de hittar oss? Ja, nu är vi räknat klart. Nu kommer vi! Va? Jag ropar att vi kommer. Kom nu. Ropa så här. Koko! Hattu! Hattu! De svarar inte. Kom. Nej. Ser du? Ja. Vad kom då? Vart är de? Nej. Kom ändå, vi måste hitta dem. Ska jag komma till dig? Ja. Okej. Okay. Ja. Pappa, gömma. Men du såg jag. Du är rädd. Pappa gör jag. Ja, hon var rädd. Vad ska vi göra nu, tjejer? Nu ska vi äta blåbär. Har du smakat? Mm. Här vänder jag. Här vänder jag. Här då. Mamma, här är mer jättegott. Är de goda? Tycker du det var gott? Kolla, blod. Va? Blod. Mamma, pappa. Ja. Blod. Åh nej, vi måste ha plåster. Blåbärsblod. Det var inte riktigt god. Var den ingen god? Var den sur? Nej. Du har? Jag kan stoppa in. Genen. Mamma, genen till det med lite. Jaha, pinnen. Här då. Nej, men. Hur mycket gren fick du i munnen? Men du fick ingen gren i munnen. Kommer ni? Ja. Vi kan säga att vi gick lite fel. Så vi går åt andra hållet, Cleo. Vi gick lite fel. Ja, då får du släppa den här. Ja. Det är vad händer nu då? Ramlar du?
Var är spindeln? Det är där, den där. Oj, det är en lång ben. Kolla, här är också en liten svamp. Oj! Får se. Oj, den var konstig. Va? Va? Inte mosa alla svampar. Pappa, ja. Den här är dundig. Ja, jag vet. Vi går nu. Det är bara mig. Bara mig. Nej, du kan gå själv. Jag har någon som drar i min ryggsäck. Vem är det som drar i min ryggsäck? Jag! Är det du? Jag! Det är någon som håller mitt ben. Jag! Jobbigt att gå i skogen. Ja. Ja. Vad tyckte du då, Cleo? Inte. Inte roligt? Vad ville du göra hellre? Gunga och klättra. Gunga och klättra. Men det var väl ändå lite kul att ha pannkakor. Ja. Och kunna gömma var väl också roligt? Ja. Spännande. Ja, det var spännande. Lite till, lite mat. Ja, det var det. Jag tycker också det var kul. Vad har hon för över huvudet och en tumme? Titta här. Måste hålla i dig, för tänk om du ramlar ner härifrån. Då blir du en pannkaka. Lattar med bandada. Alltså, vad gör du nu? Vi får avsluta vår video nu. Lämnar den upp eller ner? Hej då! Hej då! Hej då! Det är det Maja! Ja, vem vet? Hej då!